Ja, de har satt upp skyltar på den här hissen. Ja, det har de. Mycket skräp. Euphoried. Oops. Don't try that at home. Yeah, not. Sure. Låt henne åka upp, eller? Vänta. Hon blev en förvånande tant. Så vill man inte komma och stoppa. Nej. Utan att till sen. Nu kommer jag tant för att använda det här. Fast vi låter det där vara. Vi ska inte skrämma stackar. Jag trycker ner något. Jag var nere redan typ. Nej, men, det där är mindre. Blockerad dörr, lyser det. Står det djävulen din här eller? Studerar vi här nere? Vadå? På den där? Ja. Vad det nu är för något. Vi kör upp den igen. Den där kan som man... Det tar inte rutin. Mm. Så. Nu är det din tur att demonstrera stoppen. Ja. Nu ska alla demonstrera. Titta där. Demonstrera. Låt det vara. Jag var en gång upp också. Vi tror jag vänder. Jag tror inte han uppskattar det här. Stoppa alla här alltså. Mm. Jag väntar så. Det är en chans att ge. Men det sa de att det ska ju gå i alla. Ja. Vänta en sekund. Han har öppnat dörren. Nu kommer den. Jag trycker upp. Fan. Tryck då. Jag trycker på den där. Men aldrig. I
Det är ingen som ser det. Level fake. Det är gammal faktiskt.